Jag hörde, det här har varit en lång och fantastisk kväll. Jag har haft fruktansvärt roligt, alltså, måste jag säga. Och det är ju, en sån här kväll är helt beroende av samarbetet mellan publik och exekutörer. Och ni har skött er exemplariskt och vi har försökt att göra detsamma. Så att, ja, jag vill tacka så mycket, och det gör vi naturligtvis genom att ta fram den sköna Sara som sjunger så fantastiskt i olika stilar. Jag har aldrig hört dig tolka så många olika grejer så här. Det är ju en stark förhoppning om denna vad du vill cirkus som vi ska sätta igång. Ja, det är stora planer. Ja, vad vill du sjunga nu då som avslutning på den här? Vad du vill? Ska vi ta Bossa Nova? Ska vi det? Ja. Eller vill du ta någonting annat? Vad hade vi? Nej, det där blir perfekt. Den är nog lite svenskt. Vi ska avsluta lite svenskt. Fast det är inte på svenska. Nej, men vi ska avsluta svenskt, men översatt till engelska. Ja, men det här är från början en jazz standard som heter Walking My Baby Back Home. Som togs upp av Monica Zetterlund. Och en text som väl skrevs av, är det Beppe? Det är det, va? Som heter Åh vad mitt Stockholm är skönt. Och den har ni hört så många gånger. Dessutom går den på film nu. Så att nu ska ni få höra. Nu går vi tillbaks till den engelska texten. Vilket är fräscht. Ja. Ja, vi ska inte tjata om det så mycket. Ja, och det här blir då en svensk hyllning. Och jag hade tänkt spela visa från Utan Myra innan det. Men vi får vara utan Myra ikväll faktiskt. Vi tackar så mycket för oss. Sara Ahlkrona. De har ställt upp och hjälpt mig här ikväll. Alltså, det har varit en höjdare att ha med dig. Tack. Vi vill också naturligtvis tacka Tommy Omfors som har sett till att förena oss denna kväll. Det kör så bråttom sen så att jag ger alltid blommorna innan sista veckan. Varsågod. Men håll dem i telefonen. Den här mannen, han är allergisk mot växter. Den här förlade jag på en flaska. En malörtskvist. Men det kan han inte ta med sprit, va? Men han ska hem till Ahlkrona imorgon. Han har ju varit tandläkare. Det kan du ge till Bengt. Ja, men vilket fantastiskt. Vet du, om man tar med den här till Ahlkrona, så vet du vad som blir effekten av det? Malströmmen. Hörrni, tack så hemskt mycket. Det här var ju fantastiskt. Vilket fint stilleben. Och det här ska jag verkligen visa upp. För min det är alltså odlat hemma. När odlat är det. Och det är bara min katt som har pissat på det. Ja, ja, men det måste till lite urin ämne för att sätta fart på saker. Tack så jättemycket. Bara det inte du som har gjort det så är jag glad. Jaha, malört och blommor. Ja, men rosor är inte så allergisk mot faktiskt. Men ja, tack så mycket för ikväll. Och ni som kommer imorgon, grattis. Ni som inte kommer imorgon, ja. Vi hoppas att vi kan komma tillbaka någon gång och göra någonting liknande. Men det, som sagt, det finns några få platser kvar. Och skivan finns här efteråt också. Jag och Tommy ska se till att ni får växel i er hand. Sara, tack så mycket för kväll. Tack så mycket själv. Tack. Yeah.
baby back home. We stop for a while, she gives me a smile and snuggles her head to my chest. We're starting to pay, and that's when I get her tap over my vest. After I kind of straighten my tie, she has to borrow my comb. One kiss, then I continue again, walking my baby back. Tack så hemskt mycket. Ja, vi vill också framföra, han mindes inte riktigt det här fantastiska sammanträffandet, men Bengt Håkansson sitter där. Ni kan ge honom en varm applåd. Ledare för Amiralens storband, åtminstone är det fortfarande det, eller? Det är fortfarande. Det är fortfarande. En fantastisk musiker, orkesterledare och arrangör. Han såg till att 1996 fick jag
Harry Arnold-stipendiet och fick komma tillbaks året därpå, för då sa han, vi vill att du kommer och gästar oss ett år till och gör någonting tillsammans med årets stipendiat, 1997 var det då. Och det var Sara. Så där, så träffades vi. Så det är Bengts förtjänst. Tack ska ni ha och tack för ikväll. Nu en stor öl.